Snyggt. Fy fan vad bra, grymt. Tack. Bra sätt. Bra jobbat. Snyggt. Fy fan vad bra. Men jag gör så här, jag vill testa det som går bäst. Ja. För det går inte att testa nu om det börjar snöa, då är vi döpissad på en gång. Så du kommer få stå ut med att jag kommer förmodligen inte köra på grön struktur. Jag kommer köra på blå struktur. På de gamla? På de gamla, ja. Och så lägger jag det pulvret eller klossen som går bäst. Ja. Vi utgår därifrån. För annars, jag står bara och gissar nu. Ja. I och med att det blir snö så blir det att man vill vänta in i det sista. Jag vet att vädret var stabilt. Då är det inga problem. Då hade jag kunnat testa för länge sedan. Utan att... ja... fundera så mycket. Nu får man fundera och så törs man inte börja lägga för fort. För då får jag om allt. Lite osäkert. Något för jag släppte här på. Då sa du 1A. Är det tävlingsdugligt det? Det ska jag säga. Jag tror återigen det är lite tungt även på den här för mig. Men när jag väl kommer upp och får träff så ska jag säga tävlingsdugligt. 1A är klart vassast. Jag håller väl klart det. Ja, kom tillbaka då. Så tackar jag. Kom. Ja, men det måste jag bra skidor. Så är det bara. Det är definitivt så att nej, det är inte betungande. Då ska jag sluta för länge sen. Ja, får vi se om det är bättre. Ja. Ligger den lilla i luften och inte bara kräkar. Nej, nej. För nu om vi åker hela tiden så är det ju... då är det lugnt. Det kommer bli tufft mot dig. Ja, men... vi ser. Kör det. Ja. För nu är som de är kraft det andra har, eller? De gick lika lätt. Ja. Det var ingen skillnad. Nej, men det var det förut. Jo. Bra bom. Vilken jävla serviceapparat du har. Tänk om du hade haft här i längdlag. Men jag hade bra. Vad bra, tack. Men det är för att jag fiskar. Jo! Och för att jag håller mig. De är nöjda med skidorna än så länge, så får vi se. Vi jobbar på lite mer nästa. Ja. Nästa hit. Så det är lugnt. Ja, vi ska se vad jag hittar på. Vi ska se. Johan. Ja. Kom. Jag går uppe. Jag har en plan. Jag tycker det ser stabil ut. Gunnar. Nej. Det är inte. När startar han nästa? 20.06. Oh, fan, då hinner jag ju röka en rödprins här och mysa på. Får gå och ta en korv. Nere på Circle K. Här fan, första final. 19.35. Vad fan? Christer kom. När startar Sebbe? Vad sa han? Jag har ingen aning. 20.06, fast han kom. 20.06, tack för det! Jag bara tipsar om att det mittersta spåret är rakast. Är inte det bättre än det mest högra? Jo, det är min. Ja. Vi tar det här som är tredje. Ja, tredje mitt. Vi tar tredje, det är stik rakt bort. Ja, ska vi se. Jobba. Ja, det ska gå. Jävligt bra skidor. Mycket bra skidor, Anna. Tur om inte böt. Ser bra ut. Ja, de var bra. Jag tror de är nöjd. Jag hoppas att jag är nöjd. Suveränt. Bra jobbat, åkare. Härligt. Ja, det var bra. Bra. Jag går hem. Jag tar lite stick. Snyggt. Fy fan vad bra, grymt. Tack. Bra sätt. Bra jobbat. Snyggt. Fy fan vad bra. Kom här.